i semifinalen, alltså den andra. Ryssland är klara för final. Ska det bli Tre Kronor, Sverige, eller ska det bli Kanada? Kanada som alltså har slagit ut Sverige i två raka semifinaler, både i Quebec förra året 5-4 och för två år sedan i Moskva, då blev det 4-1 för Kanada. Men för tre år sedan, då slog vi dem i Riga med 5-4. Låt oss hoppas att det gått omen. Självklart hoppas vi på vinst, och jag tycker att Tre Kronor har en större chans idag, eftersom det här kanadensiska laget inte spelar stort och inte fysiskt. De kommer spela mera som ett europeiskt lag. Domare förresten, ryssen Vyacheslav Bulanov, gör sitt fjärde VM. Han är från Moskva. Och Danny Kurman, schweizaren, som gör sitt åttonde VM från Luzern här i Schweiz. Hamhøy som möter upp Marcus Nilsson. Sajak. Bra jobbat Marcus Nilsson på Hamhøy. Och så den mycket duktiga backen Shea Weber. Ja, domaren åker iväg för honom där. Han är lite irriterad direkt där. Bra första byte här utav Valin Nilsson Huselius. Hamhøy. Hamhøy och Weber är förresten kuppkommissionerade i Nashville. Horkoff, som vi var i Mora under lokalsäsongen, Sean Horkoff. Mycket bra John Odoja. John Odoja var väldigt bra. Mårtensson, här finns ytor. Weinhandel. Och Ronaldson får inte ta på den. Men kanadensarna via Travis Zajac. Ja, bra läge där att slå om från Mårtensson och Weinhandel. Ja, det är bra. Weinhandel lägger den på mål. Då händer det bra saker. Han hade ingenstans att spela, utan han lägger och Mårtensson går på målet. Och det var en retur där. Och en icing från Drew Doughty. Och en teckning ska bli in i den kanadensiska zonen. Ja, det viktiga är när vi hamnar i egen zon. Där har vi Linda Ruff som har coachat Buffalo. Vi är över 10 år nu och är väldigt populär. Jo, när Tre Kronor hamnar i egen zon, det gäller att vi inte blir, att de vänder bort oss och tar pucken till kassen. Där måste vi försvara oss väldigt, väldigt bra. För de här är lite tuffare än vad tjeckerna är. De är Harjo och Mark Törnberg i linen. Strålman och Kenny Jönsson som var så otroligt bra igår i kvartsfinalen mot Tjeckien. Marley Saint-Louis, men Kenny Jönsson. Omark. Omark igen. Törnberg skickar in den här mot målet, men upp i skyddsnätet bakom den kanadensiska målvakten Dwayne Rolosson, som står i Edmonton förresten. Den Rolosson har Bengt-Åke Gustafsson alltså. Han har ju 3 fjärdeplatser och 1 guld i de 4 tidigare VM-turneringarna. Det här är hans femte. Ja, det är väl dags för ett guld igen då, får vi hoppas. Svensk hockey skulle må väldigt, väldigt bra av en framgång här. 3 år sedan sist alltså. Guldet då i Lettland, huvudstaden Riga. Ser vi Grossman inne här, och vi vet ju från igår att han hade inte så många byten på grund av sina krånglade ljumskar, men får se här om han fortsätter att kanske matcha runt på 7 backar idag. Grossman med skottet där, inte alls oävet. Nej, alla byten han hade igår var 4-5 i stort sett. Men antagligen är han lite piggare då, och Bengt-Åke kanske tycker att han passar bra emot nordamerikaner. Rolosson håller den pucken också. Skottet utifrån sarkanten från Johan Bagan Andersson. Ja, men det är rätt. Weinhandel la på kassen från andra sidan, och nu lägger Johan Andersson en puck. Och det måste vi göra när vi inte har en alternativ. Än att förlora pucken där, så lägger man på målet. Det är bra gjort. Och en bra svensk start känns det som. Ja, det tycker jag. Båda lagarna känner lite på varandra, men Sverige gör det bra. Gäller att täppa till här bara så att inte de snabba kontringar kommer. Kanada har gjort 39 mål framåt så här förresten. Sverige 35, så att det är ganska likt där vad det gäller mål framåt. Så får vi hoppas att de här två domarna håller en lite bättre nivå än där vi var med om igår, när det var väldigt petigt. För att ska vi börja med utvisningar och powerplay åt båda hållna, då är Kanada bättre än oss. Rolosson igen blockerar. Däremot i den scenförhållen som spelades tidigare, när alltså Ryssland slog ut USA, det var en helt annan toleransnivå. Ja, det var det. Det var ganska bra tyckte jag. Domarna gjorde en riktigt bra insats i den matchen och lät spelarna spela, som man brukar säga. Det var schyssta tag också, ska vi säga. Och ytterligare en teckning då i offensiv zon. Rickard Wallin. Där bakom finns Tärnström. Här. Huselius, bra spelat. Jättebra läge. Oj, vilket och läge. Ingen träff på den pucken, Marcus Nilsson. Riktigt, riktigt bra. Mycket bra läge. Hamhøys. Får inte bättre lägen än sådär, men Mackan fick ingen riktigt bra träff där. Och väldigt aggressivt. Tre Kronor inledningsvis. Mark Fischer, inte en chans att hålla den pucken, utan mera Sverige. Och Odoja. Ja.
Lou Eriksson. Har han någon med sig? Aura Weinhandel och Mortensson. Placerade framför Olsson. Kenny Jönsson. Stanna där, stanna var backen. Någon. Strålman backar hemåt. Anton Strålman. Som gjorde två mål i fjol förresten i 5-4-förlusten där i semifinalen mot just Kanada. Kenny Jönsson. Weinhandel. Och mycket offensivt från Sverige inledningsvis. Kanada väldigt sporadiskt upp i den svenska zonen. Det tackar vi för. Lou Eriksson. Stöter på Martin Saint-Louis. Och Magnus Johansson. Och en liten lätt styrning framför Rolosson. Snabb kontring. Vi var med. Vilket pass. Stamkos. Där ser vi hur fort det går när kanadensarna ställer om. Och då måste vi vara vakna. Philip slarvar. Weinhandel. Vart inne länge nu. Där får vi inte tappa puckarna heller som Martin Thunberg gör. En lille Martin Saint-Louis, 75 lång igen förresten. Ja, men han har stort hjärta. Det kommer han väldigt, väldigt långt på. Omark. 1,79. Samma där. Stort hjärta också för ishockey. Och därav mycket framgång. Phillips. Coburn. Ja, Sverige ligger på. Titta, Omark går på. Första Harjo framme. Och vi sätter press på Kanada. Det är jättebra. Coburn söker framåt Spessa. Men Sverige igen. Via Omark. Har med sig Törnberg. Bra spelat. Tärnström. Är mycket bra av Omark. Ja, och bra av Dick Tärnström att han kommer där i andra vågen som back. Vågar följa med upp i anfallet. Shane Doan in i den svenska zonen. Och vilket snabbt rätt skott. Ja, Jonas har väl inte känt på pucken där nere än. Lite lurigt. Doughty. Vlasic. Och Kanada får första gången lite etablerat spel i den svenska zonen, men svenskarna kan få ut pucken i mittzonen. Niklas Persson. Ja, det är han bra. Bra Niklas Persson. Mot Vlasic. Patrik Berglund och Persson. Och svenskarna sätter mycket bra tryck på kanadensarna. Ja, vi för matchen på ett väldigt, väldigt bra sätt. Tar för oss bra. Kanadensarna ser ut lite som jag hade hoppats de skulle se ut som de gjorde här om dagen också. Magnus Johansson blir stressad istället i sin tur då i den svenska zonen. Hammers. Det är farligt. Och Jonas Karlsson såg inte pucken för ett ögonblick. Hammers igen. Han var faktiskt inte med på att killen gick runt målet istället för att bryta in där Jonas. Han var lite borta där för någon sekund. Bra tryck här från Upshaw. Lombardi Armstrong i linen. Den fjärde linan alltså. Ja, det är väl det som är skillnaden lite med fjolårets lag. De här killarna som Upshaw spelar i tredje, fjärde kedja även i NHL. Fjol hade man bara första kedjespelare nästan i laget. Kanadensarna lite mer och mer då upp i den svenska zonen. Kenny Jönsson får ni ta på den farligt framför Jonas Gustafsson. Här ser du skillnaden mellan Kanada och Tjeckien. De slänger in puckar i målgården och det måste vi vara med. Va? Tjeckierna, de vänder ryggen till och snurrar. Här är rakt på mål som gäller. Och Weber var högt upp där. Den duktige backen. Orkoff. Mike Fisher. Ja, Sverige ligger väldigt bra. Bara vi inte vänder ryggen till. Sajak. Vlasic. Nick Doughty. Trampar runt igen då Fisher. Och plockning av Gustafsson. Tekniken i den svenska zonen. Det är den unge Steve Stamkos. För 90, han är 19 år bara killen. Men redan etablerad. Bra tekat, Doughty! Strax utanför. Stamkos. Marty Saint-Louis. Åh, det var bra han gör det där. Han har inte spelat 1-0 Kanada, Derek Roy. Men det är Marty Saint-Louis mål. Ja, han lurar allihopa, inklusive Jonas Gustafsson som inte är med på det. Det är faktiskt andra gången Jonas inte är med på det som händer runt i kassen. Det är ett helt annorlunda spel här mot förut. Och där de är så effektiva i de här lägena. Derek Roy, tredje målet från hans klubba. Men titta vad snabb han är, Martin Saint-Louis här. Ja, där är vi lite Weinhandel. Det är inget bra försvarsspel av Weinhandel. Peta med en hand med klubban och vänder ryggen till. Sen måste vi vara med framför målet här också. Det är två på samma kille där. Magnus kommer att hjälpa eftersom Weinhandel har hamnat på efterkälken. Och titta vad rent det är för Derek Roy. Helt utan markering. Och han vallar väl i den i Jonas. Ja, det gör han.
Det var första gången det kändes farligt och då blev det mål. Sverige har ju börjat matchen jättebra annars. Buffalo-spelaren Derek Roy alltså. 1-0 Kanada. Healy. Tendo. Och Spesa. Nu kan jag säga att det är väldigt, väldigt viktigt att vi håller undan här. För nu får de en, nu växer det upp kammen på dem va? Och då blir de livsfarliga. Heatley var bort i starten. Shane Doan i slottet. Ja, där måste vi ut och då kommer också Dick Ternström. Ja, Dick, pucken träffar skaftet på Dick Ternströms klubba där och går upp i skyddsnätet. Ja, lite annorlunda tempo här när de kommer in i anfallszonen. Här ja, ser det går vi. Väldigt snabbt. Ja, och Weinandel, Magnus Johansson är inte riktigt överens. Här ser vi det jag menar. Weinandel går in med en hand, vänder ryggen emot. Det där är inget bra försvarsspel. Tre Kronor får se upp tycker jag, för att även om vi inledde väldigt bra och satte press på dem så känns det lite som att det var det Kanada ville också. För när de väl gick, då gick de riktigt bra och skapade farliga chanser direkt. Nu har de också lyckats sätta press på oss och få ett bra tryck på oss i egen zon. Fjärde femman i den fjärde linjen inne för Sverige med Berglund, Niklas Persson, Johan Andersson. Och pucken ut över sargen. Ja, här det är bara ta nya tag. Det är en hel match kvar att spela nästan och ingen panik får falla sig in i lag utan var kyliga. Johan Andersson, Sveriges bästa tekare faktiskt, har varit i turneringen och det såg exempel på där. Klockar den teckningen av Matthew Lombardi. Johan Andersson igen! Ska tryckas förbi Coburn. Mycket bra passning av Strålman där som hittar en genomskärare. Patrik Berglund. Ja, det är tripping nästan tycker jag på Lombardi. Kenny Jonsson poppar inte. Ajajaj, Kenny. Kanadensarna kommer istället. Och då går det undan som sagt på. Ja, Och försöker stoppa in den bakvägen. Bakom Jonas Gustafsson. Det går så otroligt fort när kanadensarna kommer. Lombardi den gången. Första gången vi ser Kenny göra ett misstag i den här VM-turneringen. Och det kunde straffa sig direkt där. Lombardi här. Ja, Jonas som är bra där ändå och täcker och går inte på den där pausvintern utan är där med benet. En av tre Phoenix-spelare i det här kanadenska laget förresten, Matthew Lombardi. Shorty. Fischer bakom kassen. Sajak, Fischer igen. Fischer är en riktigt stark sargspelare från Ottawa, kämpar i alla lägen och bra på rörerna och bra skott också. Och Doja. Sverige kan vända. Marcus Nilsson. Rickard Wallin. Oj, en riktig tackling på Wallin där från Fischer. Horkoff. Får inte ut pucken. Kvar den i kanadensiska zonen. Marcus Nilsson. Wallin. Bra gjort av Wallin att byta i anfallszonen. Vi får in en ny fräsch center i Harjo här. Kanadensan via Mike Fischer lägger ner också för att byta. Och Magnus Johansson med pucken. Snart halvvägs in i den första perioden. 1-0 igen för Kanada. Ja, du ser vilken skillnad det har varit när de fick 1-0. De börjar tackla och de får mer utrymme att göra saker med pucken ur Kanada. Där vi ger oss en riktigt hård tackling på Johan Harju från Stamkos. I den svenska zonen. Omark. Hammus i ryggen. Frågan är då vad Håkan ser uppe på sitt fågelperspektiv. Jag tycker jag ser att vi är lite sega i benen. Kanadensiska fåglar är mycket rappare. Kanadensiska backare kvickar ut på oss och nu hinner de också ut och tackla oss. Vilket gör att det drar ner ännu mer tempot på våra spelare. Va? Vi har inte det här omslaget från att ha puck till att kontra. Så vi måste få lite alerta ben in och lite mer skridskoåkning. Ja. Lite sega, men det är ett helt annat tempo idag också vi möter. Det här går undan vad de här killarna trampar till. Aptol. Nej, han hamnar inte över röda linjen så att det är en icing ifrån kanadensarna. Ja, han förstår inte varför. För NHL hade de vinkat av en där. Och de är lite... De har det där i blodet att de gärna fuskar lite med linjerna. Men här blåser domarna direkt. Vi har sett väldigt många exempel på just detta under detta VM. Ja, jag gillar ju hellre att de vinkar av en sån här när det bara skiljer en decimeter för att få bättre flyt i spelet. Spetsa tog hand om den tekningen mot Mårtensson. Passa upp Heatley. Han får ett ögonblick helt fri. Här kommer svenskan istället. Mårtensson.
Nej, ingen offside. Det såg misstänkt ut när han blockerar in från Larsson. Lo Eriksson lägger ut pucken till Tony Mårtensson, men sen åker han och väntar. Där måste han driva rakt på målet. Så Weinhandel kan komma in bakom och gör sig redo som högerskyttan är för direktskott. Men Lo bara glider och Tony har inga alternativ än att lägga den rakt i rollen som Sanske. Små detaljer i spelet som är viktiga. Måste spela lika som kanadensarna, aggressivt på målet. Tony Mårtensson, ännu inget mål från Mårtensson. 7 assist har han. Vi väntar på det första målet, det gör Tony också. Han har ändå levererat för 7 assist och det, han spelar fram Weinhandel hela tiden. Och... Shane Doan, Danny Heatley. MVP förra året, most valued player. Han var ju kung verkligen förra året igen. Spesa. Ja, just nu är väl hans gamla kompis från Atlanta-tiden, Kowalczyk, som är MVP i mina och dina ögon kanske. Bra spel att ha Heatley, absolut. Det håller jag definitivt med om. Lo Eriksson. Tärnström, in framför mål, så närmare Dorty han dit. Där hade vi folk som gick på bra målet. Läge, Weinhandel! Ja, det fanns ett väldigt bra läge, men kanadensaren hann ut. Dorty. Men det är bra, fortsätt så där. Fån där snören och Weinhandel i slottet som är redo att skjuta hela tiden. Det är bra anfall. Grossman in igen tillsammans med Kenny Jönsson. Slarvet av Jönsson igen! Höll på att gå illa den passningen, felpassningen. Från Horkop. Bra fart här, Sajak. Ganska rappt skott men en bit över. Ja, det går fort när kanadensarna kommer. Ja, det gör det. De är bra skridskåkare rakt över lag och laget är byggt för att kunna vara rörliga och åka mycket skridskor på den här stora rinken. Va? Det är lite skillnad mot i fjol när man hade större killar i laget. Ja, där var någon som håller på Davos i den svenska ligan. De svenska mästarna. På sig Davos. Vi säger att han håller på Sverige, för det var ju samma färg, va? Det gör vi. Kalle Gunnarsson. Gunnar Weber. Huselius bra till Marcus Nilsson. Malin framför kassen. Huselius igen. Bra spelat Magnus Johansson. Och ett bra skott. Ifrån Magnus Johansson. Väldigt bra skott. Ett par överlämningar bakom målet där. Och Magnus som har ett väldigt bra skott. Men här ser vi Rål som kommer ut i, som Jonas Gustafsson brukar göra. En bra bit ut och den sitter i magen på honom. Magnus Johansson gör sin 163:e landskamp idag förresten. Den meste landslagsspelaren i detta Tre Kronor. Ja, de flesta av de landskamperna har varit bra landskamper också. En fantastisk back, Magnus Johansson. Marcus Nilsson får inte ta på den. Absolut med pucken. Lombardi. Lombardi där måste vi se upp med. Han är farlig, hal och ta sig igenom. Påminner lite om Omark i skridskoåkningen, stilen. Vlasic. Nick Doughty. Armstrong. Ska vara Kalle Gunnarsson puck. Ja, det upptryckte ett tufft av Lombardi. Ja, bra gjort av Gunnarsson lösa. Han tar en smäll där och lägger pucken. Va? Det styrka att kunna ta en tackling och leverera pucken till en kompis. Svenskan ute i mittzonen. Vlasic. Nick Doughty. Och en icing ifrån kanadensarna. 7:39 kvar av den första perioden. 1-0 Kanada. Som kommer här igen. Shane Doan. Lagkapten är detta Kanada. Där kommer hit med klubban. Alltid redo att skjuta. Ja, han är verkligen alltid redo. Ja, det är därför han gör en 40 mål varenda år minst i NHL också. Och då har jag sett under press på förändra ut pucken. Weber, Shane Doan. Här farlig 3-2. Har spetsat med sig och Heatley också. Oj, oj, oj. Det var tur att inte spetsa fick ta på den pucken. Ja, vi glömmer bort dem lite ibland. Så där. De har fått några sådana här luriga lägen. Det gäller att vi vaknar hela tiden. Weinhandel. Har med sig Mårtensson. 3-2 läge faktiskt. 4-2 nästan. Lo Eriksson på Rolosson. Aj, aj, aj. Vilket läge till kvittering. Ja, han får inte till det, Lo Eriksson. Jag menar, bättre chanser så där kan man inte få.
ser Mattias Weinander som inte bara kan skjuta och göra mål, han kan spela fram också. Och mitt framme från Rolo som kommer ut och tar den. Nej, vi behöver Lou Eriksson, vi behöver han att han gör mål. Det är pekat av Sadjak. Kenny Jönsson. Strålman. Här har Johan Harjo in i zonen. Ja då. Det är inga stora problem för Rolosson, men ändå. Ja, men det är rätt. Läck på mål. Jag har sagt det ett par gånger nu. Någon gång också pröva att driva förbi de här lite stora, klumpiga backarna tycker de har här. De har några stycken som inte är så rörliga. Va? Gå på utsidan, då måste de dra en kull oss, eller så kommer man in på målet. Revansch av Harjo mot Sadjak i tekningen. Nej, klockrent igen av Sadjak. Det här gör de hela tiden. Ja. De vinner till. De lägger den i runden och bort du får var gått. Horkoff i det här fallet är blå. Vallar den ut och en forward kommer och fyller på i mittzonen. Och där gäller att bli med. Det kanske blir en kontring direkt på tekning. Så man tappar den till Horkoff. Men reder ändå upp situationen och får ut pucken. Stamkos. Nej, det är inte alls det. Men det är Fischer. Naturligtvis. Linus Omark. Sätt fart Linus. Magnus Johansson väntar där så att han såg att svenskarna hann ut i båset så att det var för många spelare på isen. Klokt. Ja, nu småspelar vi lite och det kan vi inte göra utan vi måste vara rejäla. Där var den lille Marie Saint-Louis på väg fram. Bra Grossman. Niklas Grossman. Ser som han är fräschare i kroppen nu än han var på några matcher sen här. Då jobbar Berglund. Stoppar Niklas Persson. Slänger in det där också mot Johan Andersson. Kanske hade lite för bråttom där faktiskt, Niklas Persson. Magnus Johansson. Berglund. Dåtli säkert. Saint-Louis. Stampos jagar Magnus Johansson. Tärnström. Här har Marcus Nilsson. Sverige har svårt att komma in nu på målet på kanadensarna. Rickard Wallin vikarierade för Tärnström. När Tärnström tog en offensiv utflykt. Huselius. Här har Odoja. Det är mycket puck för Sverige, men det kommer liksom bara in i mitten av zon. Sen händer ingenting mer just nu. Appsol. Ja, söker in i mitten. Kanadensis utvisning här tror jag. Mm. Lombardi åker. Och just Lombardi som Appsol sökte in i mitten. Men läge nu för Sverige. Spel 5-4 alltså. Det blir lite för mycket backtransport eller pucktransport av backarna i det här läget. Och många gånger så hamnar vi väldigt djupt ner med backarna. Vilket gör att det blir bra läge för Kanada att vända spelet. Jag tycker att de har gjort bättre än oss. Jag tror inte vi får friva oss för mycket här liksom att jaga kvitteringen utan att se till att fortsätta jobba med det de har gjort bra tidigare i början av matchen och tidigare matcher. Spel 5-4 då för Sverige. In med Weinhandel, Mortensson och Huselius. Den specialkomponerade powerplay 5 som användes redan igår i matchen mot Tjeckien för första gången. Magnus Johansson. Offside, jajamensan. Hur ser du så inne? Det är också så här va, att jag håller med Challe, men det är också så att det går fortare idag. Det här är bättre hockeyspelare än vi har mött tidigare. Och då blir Tre Kronor lite stressade. Och det självklart ska vi spela svenska modellen, men vi måste också kunna ändra matchbilden själv ibland. Svenska modellen har inte funkat så bra mot Kanada genom åren. Mårtensson, bra tekat. Magnus Johansson, Weinhandel. Lite tur att få tillbaka den där. Tärnström. Mårtensson. Weinhandel. Huselius framför kassen. Tärnström. Weinhandel. Och så Mårtensson då här bakom. Lite elak studs blir Huselius istället. Magnus Johansson på mål för styrning. Ja, Mårtensson ja, fanns där. Lika gärna kunna gått till Weinhandel på bortestolpen. Kanadensan får inte undan utan in mål och det är så när Rolosson ser den studsa på skridskospetsen tror jag. Mårtensson styr den i luften tror jag. Klubban var i alla fall där och viftade. Bra powerplay här i Sverige. Magnus Johansson, Tärnström. Har Mårtensson spelat för styrning igen? Men Weinhandel får inte träffa den pucken. Bra powerplay i Sverige. Jättebra powerplay.
Pucken går snabbt och runt och mycket skott och vi har folk framför. Med lite tur där kan det lika gärna vara 1-1. In med nytt folk då. Här står Anton Strålman. Då kommer droppet. Då kommer Omark. Snirklar sig in. Och så slarvar han, sen missar passningen till Strålman. Ja, det är synd. Det är synd. Tanken var väldigt god. 25 sekunder kvar på utvisningen på Lombardi. Omark som för övrigt, enligt vår spion Niklas Gide, har haft en problem med en axel här också. Fått behandling i båset. Här kommer Omark. Förbi Marie Saint-Louis. Ja, då har ju Omark lite hjälp där också. Och det får han. Men ändå kan han rensa undan. Och, du märker Per att det inte är samma tid va, när man kommer in i zon som mot andra. Den här är de på direkt och därför måste man ha ett avlastningspass direkt man kommer in i anfallszonen. Kanada återigen fulltaligt. Lombardi tillbaka på isen. Här kommer Odoja. Wallin kan få med det där. Ja, det är gott om kanadensare. Kom igen, Marcus Nilsson! Skjuter rakt på Coburn. Wallin. Tärnström. Marcus Nilsson är en svensk spelare som har det där, som kan bryta mönstret lite grann och vara lite rakt på målet och som vi kommer behöva den här matchen. Och undan av Apsjol. Men bara till svenskar. 2 minuter kvar av den första perioden. Celius. Han har lite tur att ha fått med sig den där. Istället Eric Roy. Spetsa framför kassen! Men en härlig räddning av Jonas Gustafsson på styrning från Spetsa. Ja, han läser den väldigt bra, kommer ut. Celius. Och det är väldigt gott om kanadensare, känns som varje gång Sverige kommer. Ja, det är tjockt där och vi, därför måste vi ha lite mer enkelhet. Kanske dra ett handelsskott i de där lägena och gå med 2,5 killar, 2-3 killar på returen. Shane Doan. Shane Doan. Sörte hit framför kassen. Gå då. Berglund. Ja, det är bra. Ah, Johan Andersson. Ja då. Det var synd att inte han lade inte Niklas Persson här som var framför honom på samma sida. Då hade det varit en 2-1. Det jubel också på Berglund. Sätter dit Spetsa i planket bakom Rolosson. Ja, det är bra. Det är helt rätt. Och minuter kvar. Farligt där. Shane Doan var framme. Ja, han kör över Johan Andersson där. Så det är 1-1 i överkörningar det här bytet. Klarvet igen. Marie Saint-Louis matar fram mot Stamkos. Roy framför kassen. Kalle Gunnarsson mot mycket Derek Roy. Mycket bra gjort av Gunnarsson. Kanada då slutsekunderna här av den första perioden. Stamkos. Rakt på Weinhandel. Stamkos igen. Svår puck för Weinhandel. Magnus Johansson, nytt försök. 9-5, skottstatistiken. Fördel Sverige alltså, med målmässigt är det fördel Kanada 1-0. Ja, det är en ganska jämn period och jag tror om Sverige höjer sig bara lite grann så har man en god chans i den här matchen. För Kanada är inte sådär jättebra tycker jag. Marcus Nilsson och Rolosson problem att fånga den pucken. Det blir en tekning i offensiv zon med 3 sekunder kvar. Här skottet. Ja, men det är rätt. Vi pratade om det här förut. Ta skott, det händer det bra saker. Och här var Roy faktiskt framåt Spetsa och styrningen där. Ja, men där är Jonas långt ute och det finns ingenting att lägga där. Han täcker efter hela isen där. Bra tackling på Spetsa. Man ska tackla deras nyckelspelare. Offensivt duktiga. Bra tekning här nu då. Jag hoppas på det. Marcus Nilsson. Strålman står precis bakom. Ja, Nilsson till Kenny. Direkt skott på Strålman försöker med. Men... lyckas inte. 1-0 Kanada. Första perioden. Och 1-0 Kanada alltså. Efter den där första perioden. Där vi kan notera att Kenny Jönsson bara spelade 5 minuter. Mange Johansson över 8 minuter. Det är inte riktigt samma Kenny som igår. Nej, och det som är lite häpnadsväckande är att snitttiden på hans byten är 28 sekunder. Mm. En utvisning också här. Direkt i inledningen av den andra perioden ytterligare en kanadensisk utvisning. Sean Horkoff. Åker för slashing va? Och ett gyllene tillfälle här då direkt i början. Och den nyspolade isen här i början av den andra perioden för Sverige. Och tekning i den kanadenska zonen direkt också. Ja, och de här killarna som har haft bra powerplay inne på isen här igen. Får se den här varianten igen när Dick Tärnström smyger ner på målet. Vi får ett genomspel. Tekningen vann Derek Roy. Mike Fischer jagar och är först på den pucken också.
Weinhandel då. Dick Ternström. Kommer fart nu. Huselius Mårtensson Weinhandel. Magnus Johansson här. Och Dick Ternström, där har ni de fem svenskarna. Sådär, bra. Byter sida, jättebra bakom målet. Weinhandel till Magnus Johansson. Dick Ternström. Magnus Johansson. Huselius. Huselius letar. Ja, jag ser hellre Mårtensson i den positionen. Hittar den låten. Weinhandel! Rakt på Rollosson. Magnus Johansson. Huselius vinkar. Vill ha pucken. Får den inte. Weinhandel. Magnus Johansson. Ternström. Ja, det var mycket trafik framför Rollosson. Men rakt på närmaste kanadensare Weber. Derek Roy. Oj. Och så en utvisning på Ternström. Ja, solklart. Inget diskutera. När målskytten Derek Roy från den första perioden är på väg att runda Ternström. Ja, Dick hänger inte med riktigt där, utan han gör en liten lurig dragning där och sätter fart på utsidan här. Och Dick måste använda klubban och armen och ja, det är utvisning. Ja, det är inte mycket att säga om faktiskt. Nej. Andreas, jag är inne på din linje här i powerplay. Varför spelar man inte Mårtensson där ute i pucken, som är riktigt, riktigt bra på det? Och där de har en intränad variant. Nu blev ju passningen i och för sig bra. Men det känns konstigt att splittra på ett bra koncept. Ja, Mårtensson är så pass skicklig. Så det är han vi vill ha som spelförande. Och det har funkat hela tiden. Så kanske kommer vi tillbaka till det. 4-4 då i 50 sekunder. Innan Sean Horcock kommer in på isen. Och 5-4 lägger upp för Kanada för första gången i matchen om en stund. Vlasic. Doherty. Harry Omark in och jobbar. Shane Doan. Och så Omark. Det är 4-4 alltså. Vlasic. Stamkos. Ja, så nära att Harry får med sig där, men Doherty. Ja, fast vi petar. Det här blir farligt. Shane Doan. Jonas Gustafsson är bra med två gånger om. Problemet är att vi bara åker och petar med klubban. Hade vi gått på kropp där, då hade vi fått pucken att kunna kontra. Men två, både Harry och Omark åker och petar med en hand. Det går inte mot det här motstånd. Anders Ax, Kanada fulltaligt. Snart 5-4. Omark försöker ta sig förbi Doherty. Då är det 5-4. Sean Horcop inne på isen. Och kanadenserna till en icing. Ja, han hade inga spelmöjligheter tyckte han där, och då la han den efter sargen för att minimera risken och lägga en dålig passning i mitten. Lindy Ruff heter han alltså. Buffalo Sabres är ju adressen för honom. Men under VM är alltså coach för Kanada. Jag tror han spelade 10 säsonger i Buffalo också, så att Sabres ligger han varmt om hjärtat. Marty Saint-Louis. Och nu är det 5-4 och här har de över 40%, alltså 5-4 kanadensarna har varit ruskiga. Spetsa. Ja. Heatley inne naturligtvis. Weber inne på backplatsen. Ja, söker Heatley. Ja, där har vi ju styrka med kanadensarna. De söker avslut omgående. De håller inte, ställer inte upp och börjar kladda med pucken, utan ser de en öppning och försöker de ta den direkt. Marty Saint-Louis. Till en icing. Ja, sökt en offensiv värda rakt upp mot Heatley. Här har ni Shea Weber. En av de bästa backarna i turneringen. Till helgen så är det Spaniens Grand Prix från Barcelona. Allt och allt detta på Viasat Motor alltså lördag söndag. Både kval och racet naturligtvis på Viasat Motor. Spaniens Grand Prix från Barcelona. Och här är det nu 30 sekunder kvar på utvisningen. Dick Ternström sitter utvisad. Hamhuis. Oj, vilken fart han satte Lombardi på kanten. Sen skar han in i mitten. Det där var någonting de hade sökt efter och en liten variant. Doherty. Shane Doan. Ja, det är ett rappt fint handelsskott. Men återigen, Jonas Gustafsson. Ta de här skären ut. Ja, han kommer ut. Det finns liksom ingenting att skjuta på. Vi ser här. Doan tar bra skott och Grossman går undan lite så att Jonas ska kunna se pucken. Och det är i början på turneringen. Då stod vi i vägen för Jonas. Och, eller vilken målvakt vi nu än hade i målet. Och då är det svårt att rädda. Jonas Gustafsson gör sin femte match för resten i turneringen. Och släppte in 10. Ja, nu 11 mål. Ja, han hade en jobbig match där i början när det rann iväg. Och det var mål han inte kunde göra så mycket på. Hamhuis. Hårdkopp framför kassen. Hamhuis. Doherty. In och styrning. 2!
Sean Horkoff. Det har varit som en lobb. Och tack och lov över kassen. Sverige återigen fulltalet. Tärnström är tillbaka på isen. Hamhuis. Ja. Aj, aj, aj. Det gjorde ont på Niklas Persson. Ja, det gjorde det. Och snabba omställning av kanadensarna. Horkoff. Fischer. Peta inte med klubban. Sadjak. Kanadensarna, ja, de är väldigt ettriga. Ja, de vinner man-man. Vi går in med klubban och petar med en hand och de lyfter bort oss här och ska vara starka. Mike Fischer. Sean Horkoff. Bra strålman. Använder kroppen. Wallin mot Fischer, men det är Horkoff igen. Fischer. Horkoff! Och Jonas Gustafsson, var ett jätteläge för Sean Horkoff. Ja, lever vi lite farligt och får bra snör på så vi tappar Horkoff högt upp i slottet där någon sekund. Tur att inte han får träff på pucken nu. Och där sitter Niklas Persson och har ont. Ja, det är bra. Han är i skottlinjen och täcker det skottet, men det är klart. Det kan kännas det där. Pekning då i den svenska zonen återigen efter den där möjligheten för Sean Horkoff. Kanadensarna då omstrång. Ja, där har vi det där igen. Ja. Det var högt i slottet. De går ner och lägger en kille som backar bak. Den här gången var Lombardi och bra räddning av Jonas. Coburn. Svenskarna då, Kalle Gunnarsson. Lite offensivt spel nu. Ner i den kanadenska zonen. Patrik Berglund försöker. Armstrong. Och Coburn. Ja, bra Huselius. Men rakt på Coburn och kanadensarna sätter fart framåt. Lombardi. Upshall. Ja, det är tur att inte Harry åker på en tvåa. Klockar undan Armstrong där precis i närheten av det svenska målet. Väldigt mycket Kanada just nu. Och en icing där från Kanada. Rätt skönt känns det faktiskt för att Tre Kronor har lite jobbigt just nu. Ja, vi behöver hämta andan lite här och prata ihop oss lite. Det är lite utspritt och lite oroligt ser det ut som. Och Bengan och Eldebrink ser lite oroliga ut också. Här ser vi Harry som... Nej, det är inte så farligt. Vi taggar inte i så bra som vi gjorde igår. Vi är lite glapp mellan lagdelarna. När pucken går framåt så åker forward fram och backarna hem. Och däremellan, den ytan utnyttjar Kanada på ett väldigt bra sätt. Saint-Louis. Det var Saint-Louis backa Saint-Louis igen. Ja. Samma sak vi ser ofta. Vi ser det väldigt ofta, just den rörelsen. Hamhuis. Saint-Louis. Fallet här, Saint-Louis. Oj, vilket skott. En riktig raket strax ovanför huvudet på Jonas Gustafsson. Shea Weber. Han har ju skjutit över 30 skott inför den här matchen, Saint-Louis, och han fortsätter på det här sättet. Och skjuter man mycket, då är det stor chans att någon trillar i. Weber. Hamhuis. Det var det trångt över linjen. Tärnström. Ja, det är bättre. Törnberg har med sig Omark. Linus Omark. Vänta, vänta, vänta! Och så skjuter han rakt på Dwayne Rolosson. Mårtensson mot Spessa i teckningen. Bra tekad av Mårtensson. Strålman. Weinhandel får inte träff på den. Mera Strålman. Bra jobb här utan Anton Strålman. Och Weinhandel. Dorty får inte undan. Mårtensson. Weinhandel. Anton Strålman. Och det är returen då. Lou Eriksson. Mera Sverige. Tony Mårtensson. Weinhandel. Det är lite aggressivare här. Det här ser bra ut. Mårtensson och Lou Eriksson. Men han blir hakad av Lasic. Får inte till något skott där. Istället kanadensisk kontring. Jason Spezza. Jonas Gustafsson. Så skönt. Men bra tryck igen. Det är den här linen som ändå har visat mest här långt i matchen. Ja, och innan breaket där så hade ju Törnberg och framförallt Linus Omark en väldigt bra chans. Linus är en väldigt bra pausade, men här ser vi den här chansen först. Väldigt nära att
Lou Eriksson får den med sig och raka i den upp ett mål. Men det är bra aggressivt spel runt Kanadas mål. Jättebra. Jag pratade om snabbare pass i periodpausen, och den passningen som går upp till Mange Johansson, den kommer tidigt. I första perioden höll vi den pucken, då blir det ofta för sent. Vitelius. Marcus Nilsson. Svenskarna kan sätta press här då. Tillbörjande på Coburn. Ja då, Wallin. Och inför för kassen så vackert Huselius. Oj, oj, oj. Huselius igen. Marcus Nilsson. Ah, Kalle Gunnarsson tappar ut den. Det är bara att börja om igen. Ja, bra tendens här nu ifrån Tre Kronor. Marcus Nilsson, bra in i zonen. Har med sig Huselius, jätteläge! Oh. Vilken chans. Bra gjort av Marcus Nilsson som har trampat igång här ordentligt nu. Sätter fart på den här kedjan. Magnus Johansson ner. Vända hemåt igen då för Huselius och grabbarna. Jag sa det innan, jag säger det igen. Det här laget kan inte speciellt fysiskt, inte speciellt starkt. Det gäller bara att vara mod här och gå in framför kassen. För de är inte så morska där. Särjat vid Ronko. Det här kan bli farligt igen. Shea Weber. Backen som följde upp som vanligt. Jonas Gustafsson bra med. Upshall skott. Och Magnus Johansson lugnar ner. Ja, en bra period här. Bra minuter från Sverige. Ja, det är bara att fortsätta. 1-0 ledning Kanada alltså. Knappt halvvägs in i matchen. Johan Andersson. Och Rowley. Det vill säga Dwayne Rowleyson. Så rolig är han inte. Nej, men han har varit bra. Han är en klassmålvakt. Här ser vi Marcus Nilsson som och Rickard Wallin som får chansen där. Halvöppet mål faktiskt. Där sitter Marcus Nilsson. I förra uppspelet här som var, då hade vi två djupgående centra, Johan Andersson och Patrik Berglund. Patrik Berglund gick först, vilket gör att det blir Johan Andersson som får pucken. Det borde vara tvärtom. Niklas Persson tillbaka på Antosetsals med Wallin och Berglund. Tärnström. Niklas Persson. Rickard Wallin, oj så snabbt! Och vilken snabb plock av Rowleyson. Ja, men bra spelat. Bra Rickard Wallin och nypa till direkt där. Ja, det är helt rätt. Rowleyson ser ju den där hela vägen, så det är lite... Här, Niklas Persson. Jag ser bra Niklas att veta där, och Rowleyson gör en tv-räddning som det heter, va? Han fångar den och sen slänger han sig lite snyggt också. Men bra Wallin gör sig redo för skott och tar skottet där. Bra tekat Harjo. Tärnström. Blasik. Kanadensiska backen. Och så här igen. Nu är det bra aggressivt och så krockar Harjo och Omark. De brukar ju hitta varandra. Men inte på det sättet. Nej, men vi ligger på bra här. Absolut. Nu. Och alla fyra kedjorna har kommit in och satt press på Kanada här under en 3-minutsperiod. Och det är bara att fortsätta. Så byter Kanada då och gör Sverige detsamma. Ganska kort byte därifrån. Omark, Harjo, Törnberg. Wallin, Huselius, Marcus Nilsson. Hade ett bra byte senast. Precis som Strålman som lägger ner. Doughty, Shane Doan. Stoppar Kenny Jönsson. Kan bli farlig spetsar. Tack för det. Men Strålman, skönt. Det var spets och hitlig på väg annars. Oj, oj, oj. Huselius. Ja, ah, det blev en offside. Tyvärr, Marcus Nilsson. Ja, den... Hårfin. Ja, den är knapp. Ja, nu står du och väger lite grann. Och då menar jag att Sverige ligger på. Men det känns lite lurigt ändå. För att du såg här Hitti och spetsen var på hugget. I en 2-1. Och vi, även om vi ligger på och vill kvittera, så måste vi vakna på just det där. En sån, nej, hoppas inte vinna den teckningen, utan det blir Sadjak. Weber. Mike Fisher. Mike Fisher kommer här, har med sig Sean Horkoff, 2-0 men... Kanada, med tveksam offside-situation. Ja, jag tycker nog att det är offside här. Alltså, den... Men svenskarna gör ingenting. Det var en avvaktande offside, sen bedömer han den som att den är
Det var Mike Fischer som var här nere. Ja, det här vill jag se igen. Och Bengt Åke, ja, han reagerade direkt, såg jag, från bänken. Så nu kommer Kenny. Först nu kommer Kenny fram och snackar med domare och undrar om den situationen. Sean Horkoff, hans första mål i turneringen. Här, kika här på där Mike Fischer. Är offside. Där ser ni armen uppe. Ja, den... Nej, det är nog var han ute? Han var ute. Ja, jag tycker nog, ja, det. Jag tycker också det. Det beror på vart pucken är, va? Är den över blå linjen eller inte? Men de är så otroligt effektiva, kanadensarna. Ja, det var precis det här jag varnade för lite grann, men... Det är 2-0 för Kanada. Ja. Nästan prick halvvägs in i perioden. 9.53 på klockan. 2-0, Sean Horkoff. Ja, den gamle Mora-spelaren. Horkoff, numera i Edmonton Oilers. Och då, ja. Ja, nu är det... Jag ska inte säga att den är jättebrant, men ändå, det börjar bli viss lutning på, ja, den där backen. Och här kan den sätta fram igen. Jag tycker lite synd, jag tycker inte att det var speciellt rättvist heller. Nej. Sverige har legat på och spelat väldigt bra. Ja, en väldigt bra period bakom sig, så blir det lite också gnabb efter den där blockeringen från Jonas Gustafsson. 2-0 Kanada. Nu känns det verkligen som att nästa mål måste bli svenskt. Ja, det kan man lugnt säga, och det gäller att fortsätta ligga på som vi gjorde, skapa chanser. Det går inte att vänta på någonting. Jag kickade igen och känner länsarna. Oj, det åker Strålman för en klantig tripp. Sätter klubban i knävecke, knuffar till, kanadensan ramlar, ingenting att säga någonting om. Det var inte det vi behövde just nu. Nej, han står där och domarna ser det väldigt väl, och Strålman klagar ingenting heller, så han vet att han är gjort sig skyldig. Vi ser här. Ja, ja. Räkenfull. Scotty Apshol och Anton Strålman, 2 minuters utvisning. De där var Challe förbanskat bra på när han spelade. Då är det faktiskt hans första 2 minuter, vad det gäller 2 minuter. Tidigare hade vi ett 4-4 innan de blev 5-4, så att det här är ett mycket bra läge för Kanada. De har varit grymt bra alltså i powerplay. Shea Weber. Ja, men Sverige har varit bra 4-5 också, ja, sista matcherna, speciellt Heatley. Tjeckerna. Bra jobb av Niklas Persson. Heatley, farligt. Jonas Gustafsson, och så returen i mål. Derek Roy, det är 3-0. Hypereffektiva Kanada. Ja, här har du skillnaden. Ofta mellan transatlanter och oss svenskar. När de har vittring, när de är hungriga, då ska pucken bara in. Och den blev dyrbar, utvisningen på Strålman, för att de är så otroligt effektiva. Och nästan 50% alltså. Och här visar de varför. Här kommer han in, ja, Derek Roy. De spelar som det vore 5-5. De tar pucken på bäcken, lägger den in och de går på kassen. Det är liksom inte ställa upp och spela runt och krångla, utan det är rakt på, och det är därför de gör mål. 2 snabba Kanada-mål här alltså, och ställningen nu 3-0. Och sagt då, andra målet av Derek Roy, han gjorde även 1-0-målet. Och så klubban för Odoja. Ja. Mike Fischer. Och Odoja utan klubban, så nu måste svenska låta på pucken. Nu är fallet igen här, Sajak. Forward Johan Harjo som har gett sin klubba här till backen, och då är bra uppfattat av Johan Harjo. Mark lägger ner. Törnberg. Men det är Vlasic, stora Kanada-backen. Omark igen. Rickard Wallin. Och Kenny Jönsson. Och 3-0. Klar ledning alltså för Kanada. Fischer. Ja, men det speglar inte direkt spelet tycker jag. Sverige har haft mycket puck. Hade några väldigt bra chanser där innan 2-0-målet. Wallin framför kassen, men via kanadensens klubba på skyddsnätet. Bakom Rolosson i det kanadensiska målet. Håller nollan alltjämt. Här har vi återigen. Målet alltså i powerplay, Heatley, och så returen Roy. Ja, det är inte många som skulle skjuta ett bäckenskott där från Heatley. Den situationen är nästan död och han lägger efter isen, men eftersom man lägger mot mål kan det alltid hända saker, och det är där de är så otroligt bra. Buffalo-spelaren Derek Roy. Ja, jag gillar honom. Han är väldigt bra. Bra teknik, bra på skridskorna, och göra mål kan han också göra, som vi märker. Tyvärr. Luselius.
nu då Sverige. Skickar in mot Kalsen. Huselius. Marcus Nilsson trycker till Roy. Ja, det är bra. Vi måste försöka ändra på matchbilden här lite grann nu. Och Marcus Nilsson åker omkring och proppar lite. Jag gillar det. Kommer igen här. Ja, men det är bra. Filip den gången och Johan Andersson också på Vlasic. Kalle Gunnarsson. Han borrar till Filip. Mårtensson. Fram till Huselius. Och Weinhandel. Backhand bort mot Huselius igen. Men vi har ingen flyt i de där situationerna. Ja, det är bra försök. Weber. Sandström, bra. Vänder bort Lombardi. Louis Eriksson. Louis Eriksson igen. Och här då, Weinhandel. Ja, det är rätt. Den pucken mot mål i alla fall. Då vaktande kanadensiskt lag nu med klart 3-0 i ryggen. Hamhuis. Weber. Armstrong in i zonen. Lombardi sticker på kassen där, ja. Ja, så söker han också. Upshall. Är bra tänkt av Kanada som leder 3-0. En kvar den andra perioden, 3-0 för Kanada alltså. Det skulle vara otroligt skönt om Kronor kunde spräcka den här nollan. Ja, när man pratar om uppförsbacka så är den uppförsbacke nu. Det kan vi lugnt påstå. Forkopp. Coacherna har i alla fall agerat lite, försökt röra om lite, få lite förändringar. Nu ser ni Patrik Berglund inne med Omark och Harjo. Mm. Förra bytet var det Johan Andersson, Marcus Nilsson och Huselius. Så att de har agerat i båset. Det tycker jag är bra att göra i tid. Va? Det finns ingenting att vänta på, utan pröva allting här nu. Så man lägger ut. Vlasic. Doherty. Lugnt och säkert kan den spela. Från Horkov. Spetsa kommer här. Jason Spetsa! Jonas Gustafsson. Han har sån fart, Spetsa, när han kommer där. Ja, han är giftig där och han får ju den pucken i hög fart. Går runt. Den har Jonas full koll på. Nu går in med Mårtensson, Weinhandel och Niklas Persson. Ja, Kalle Gunnarsson och Magnus Johansson. Vi kan väl kalla det för en Linköpingsfemma då. Kan vi verkligen göra. Mårtensson rädda spetsa. In framför mål i efterfallet Weber. Bra utav Jonas Gustafsson, han med där med högerbenet. Ja, Weber liksom får till ett direktskott, handledare där från blå off, hans offsida också, och det är riktigt bra snärt i den. Se Weber. Jag ser här, han bara trycker till med handledarna, lyfter inte klubban och Jonas är vaken. Ville Bengt Åker slänga in nya backa här med Udoja bland annat, men lite för sent, och Danny Kurman, den schweiziska domaren, stoppade det bytet. Bra pekar av kanadensarna. Weber! Oh. Han har en sån bössa utanför. Ja, Jonas såg ingenting där, så det är bara att tacka för att han missar målet. Han har ett ruskigt skott, denne Shea Weber. Håkan Södergren. Som har uppfattningen att vi står och snurrar lite och ser på nu, va? Vi är inte riktigt alerta. Och det är benen som inte hänger med eller huvud som inte är skärpt, alltså det är svårt att avgöra. Men vi måste garantera att över rödlinjen, ner med pucken och lägga på mål istället, så kanske vi kan få lite tryck. Och Mårtensson plockas bort. In med Niklas Persson istället i den här tekningen. Mot Stampus. Kanadensarna fortsätter att vinna tekningarna. Utvisning här igen. Roy. Och Rolosson kommer där. På väg ut för att kasta in en utespelare. Avvaktande, svensk utvisning alltså. Stamkos. Coburn. Storbacken och Louis fanns där. Marty Saint-Louis. Spetsa. Och där kommer
avblåsningen. Och aj, aj, aj. 5-4 läge för Kanada igen. Ja, det är Dick Ternström som åker för slashing. Andra utvisningen för Ternström. Det har vi absolut inte rå med. Och det var mer en hakning än en slashing ser vi här på reprisen. Men vilket fall som helst var utvisning. Och lite tryckt stämning bland de svenska supportrarna på plats här i Bern. Ja, det blir ju så, va. Man är hoppfull och Sverige spelar bra fram till 2-0 målet, ja, för Kanada. Weber, nu gäller det att hålla tätt här. Roy, spetsa. Det är Marcus Nilsson ligger med klubban mot Weber hela tiden. Spetsa! Inte kan bra räddning, Jonas Gustafsson. Så att man inte kan lägga till Weber, va. Det är honom man vill få bort här, men då blir det ju andra öppningar istället för Kanada. Weber ensam back här inne alltså med Maurice Saint-Louis, Derek Roy, Jason Spetsa och Danny Heatley. Här är Maurice Saint-Louis. Ja, vad bra han är, den här killen. Som balans. Och Danny Heatley! Man får inte släppa Heatley där. Ja, det ser jag. De bara slänger in puckar framför målet. För de vet att de har alltid folk framför målet. Roy. Och Heatley igen! Jonas Gustafsson. Ja, det är en riktig powerfemmare där som är inne i powerplayet. Ja, Martin Saint-Louis som står för finessen och snabbheten. Och man bara kollar Heatley-klubban. Det här pratade jag mycket om igår. Och han är redo att skjuta så fort han kommer innanför blå. Och det vet ju Saint-Louis såklart. Rickard Wallin mot Stamkos. Bra Rickard Wallin. Nej, den ska gå om. Det är 1:18 kvar på utvisningen. Dick Ternström sitter utvisad. Bra igen utav Wallin. Ja, det är bra. Hamhuis. Sans med Doherty. Backarna inne nu här för Kanada. Lombardi, Niklas Persson istället. Niklas Persson! Ah, skjuter det, ja, läget! Ta skott! Lombardi. Shane Doan. Lombardi. Stamkos. Hamhuis. Och Doherty. Hamhuis och klara på sig precis på linjen. Bra press. Ja, bra press av Sverige. Rickard Wallin är väldigt aggressiv på blå linjen och gör att de kanadensiska backarna blir stressade. Alldeles sagt, bara 20 sekunder kvar på Ternströms utvisning. Hamhuis. Coburn. Sajak. Ja, Vlasic med skottet strax utanför. Nu har vi två mot en här. Jätteläge. Lou Eriksson med Mårtensson. Lou Eriksson skjuter via klubban på Vlasic. Hade Mårtensson med sig. Sean Horkoff istället för Kanada. Sverige fulltaligt. Nej, vi utnyttjar inte våra chanser. Så här långt i matchen. Ternström då, tillbaka på isen. Och där kommer skottet. Krasset på kanadensan i egen zon, men Shane Doan lugnar ner. Vlasic. Och det är 2,5 minut kvar av perioden. Ja, Kanada tar inga chanser, utan de vill så gärna ha den nollan, 3-0-leringen med sig in. Och Mark, Harjo! Där fanns Berglund framför kassen. Berglund här istället. Bra Patrik Berglund. Heatley i ryggen. Omark. Lägger in framför kassen och den ligger lös, men där ligger också Dwayne Rolosson på pucken. En bra försök, men Kanada, det blir liksom ett utrymme av luft framför Rolosson. Men kanadenska backarna har liksom gjort en lucka, det går inte att komma innanför där. Vi ser om de ligger på här. Det är bra Omark att slänga in den. Men kanadensarna är på rätt sida av svenskarna och du ser det ingen innanför den blåa färgen där vi måste vara aggressiva, utan vi är på utsidan. Ja, 2-0-4 kvar av den här andra perioden. 3-0 för Kanada. Det skulle vara så skönt med ett svenskt mål här i den här perioden. Kuselius. Vi får lite energi. Marcus Nilsson, ja då. Marcus var pigg tycker jag den här matchen. Ja, han var pigg hela turneringen. Ja. Men just det här motståndet som han är
en av få i det svenska laget som är van att spela mot dem efter sina år i NHL. Det var många oerfarna som inte har mött sånt här motstånd förut. Wallin mot Lombardi. Bra Wallin. Han fortsätter teka bra, Rickard Wallin. Tärnström. Wallin plockar undan Hammers. Marcus Nilsson. Tärnström. Jaga på. Det är också med Marcus Nilsson, men Aptov skickar ut. Där får inte ut den. John Odoja. Högt upp på Lombardi. Och så är den avvaktande. Kanadensisk utvisning. Jonas Gustafsson har långt bort till båset, men nu är han fram i alla fall. Och in med ytterligare en svensk. Ja, men ingen hoppar in. Nej, ingen hoppar in. Nu hoppar Weinhandel äntligen igen. Det tog en faslig tid att få in ytterligare en svensk. Och nu kommer avblåsningen också. Det är bara 1-0-8 kvar av perioden. En hakning. Det är på den här killen, Matthew Lombardi. Phoenix Coyotes. Adressen för honom förresten i NHL. Ja, 5-4 läge nu och tekning i den kanadenska zonen. En viktig minut här nu. Ja, vi behöver ett mål här nu med oss in i pausen. Så vi har lite ånga uppe och lite självförtroende. Så ni utvisningssituationer där också. Ja, Mårtensson. En bra tekning nu här. Nej, får inte ta på den. Doherty kan lägga undan. Magnus Johansson. Och så Kenny Jönsson kan inte åka in i zonen. För där låg redan Huselius. Mårtensson. Har vi 40 sekunder på oss innan slutsignalen för andra perioden. Mårtensson. Huselius. Kenny Jönsson. Kenny Jönsson gör det riktigt bra. Kenny Jönsson skjuter på Weinhandel, va? Jag vet inte, men han gör det väldigt bra, Kenny. Där fintar och går runt och tar ett bra initiativ. Mårtensson. Huselius. Kenny Jönsson framför kassen. Mårtensson. 15 sekunder innan Hesa Fredrik. Huselius. Åh, sökte tillbaka till Mårtensson. Ja, men vi har tre framför kassen. Släng in den bara vid fötterna där. Vi har killar som vill gå på returen. Det behöver inte alltid vara så otroligt snyggt. Andra perioden är till ända. Det är nu 3-0 ledning för Kanada. Ja, det är 52 sekunder. Och det är som sagt var Huselius och Mårtensson. Weinhandel inne igen. Jag står fast vid det jag sa förut. Ta bort Huselius. Låt Tony sköta spelet. Han är fantastiskt skicklig på det. Och sätt in Marcus Nilsson kanske på kassen. Tredje perioden. Spel 5-4 alltså. Magnus Johansson direkt in i den offensiva zonen. Framför kassen fanns ingen svensk klubba. Weinhandel. Tärnström. Weinhandel då. Nej, Huselius naturligtvis. Weinhandel framför kassen tillsammans med Mårtensson. Här frigör sig Weinhandel. Huselius. Weinhandel. Weinhandel, snabbt draftskott. Retur från Rolesson. Ja, mycket bra skott av Weinhandel. Ska jag säga så här, om jag vore Bengt Åker nu, då skulle jag spela Marcus Nilsson, Rickard Wallin väldigt mycket. Nästan de enda två forwardsarna som har vågat köra in nosen framför kanadensiska mål i den här matchen. In i zonen igen, och det är bara sekunder kvar nu innan Lombardi kommer tillbaka. Och Kanada fulltalet, det är de i detta nu. Och ett svenskt mål är så efterlängtat. Ja. För att få kontakt, det är viktigt, och få energi. Det är viktigt, och jag kommer tillbaka till det jag sa alldeles nyss. Och flera forwards måste följa i deras spel då. Omar, Harju, alla de här killarna. Bort från kanten och hönorna, in framför målet. Och var lite tuff. Kenny Jönsson. Mitt på bladet. Johan Harju. Ja då. Det var Patrik Berglund där som lossade skottet. Det var Berglund, ja, precis. Som innesans med Johan Harju och Linus Omark. Vi får en teckning i den officiella zonen. Här kommer Berglund. Ja, det är en ungdomskedja här kan vi kalla det för, som Bengt Åke hoppas på. Då, att de ska släppa loss tillsammans. Och Berglund har vi ju väntat på hela turneringen att de ska släppa loss. Bra tekad av Johan Harju. Kenny Jönsson. Bra på Vlasic. Armstrong. Som Aptol och Lombardi. Ja,
Kanada kommer inte ta några risker nu och gå bort så mycket folk i anfallszon. De är ganska disciplinerade det här laget för att vara kanadensiskt i försvarsspelet. Ham Hoyes. Malin kommer på efterkälken. Dan Ham Hoyes, bra fart på honom. Och så slänger man in den där pucken in mot kassen bara. Armstrong den gången, men Jonas Gustafsson kniper den samma. Och det är 3-0-ledning för Kanada. Och det är den tredje perioden alltså. Ska det bli tredje raka semifinalförlusten mot Kanada. Jag pekar på kanadenserna men ändå ut ur den svenska zonen. Ham Hoyes. Shane Doan. Bernström får bara slå undan och spetsa stoppar. Och in i mitten, jätteläge, Danny Heatley. Alltid på det här stället. Alltid, ja. alltid. Det är hans kontor där va, och han är väldigt giftig där och får iväg skotterna väldigt snabbt. Nu fick vi en klubba emellan här. Så det blir en teckning ner i den svenska zonen återigen alltså. Och kort byte här för kanadensarna, Heatley och spetsa och Doan åker och byter. Tvåmålsskytten Derek Roy i teckningen mot Sveriges nia, Tony Mårtensson. Ja, de två bästa spelarna på isen är Roy och Martin Saint-Louis. Weinhandel. Tryck på den pucken istället Louis Eriksson. Weinhandel. Härlig dragning. Bra spelat, Kalle Gunnarsson med skottet. Ja, Weinhandel har varit bra. Weinhandel igen. Nej, Louis Eriksson och så trycker han in det där. Och det är inte långt borta. Robinson har lite tur. Bra byte här. Louis Eriksson igen. Stamkos i ryggen. Mårtensson. Undan av Stamkos. Faktiskt Weinhandel som drar igång den här kedjan hela tiden. Kreativ, vänder bort, hittar lösningar hela tiden. Phillips försöker blockera den där pucken och sparkar till slut loss den. Derek Roy. Weinhandel kan man faktiskt spela i 2-5. Man kan spela honom här med sina ordinarie. Sen kan man slänga in honom ibland. Eftersom han är en sniper. Han är en kille som gör mål. Och det måste man utnyttja. Försöka utnyttja på flera sätt än bara spela med samma. Ett skönt svenskt byte var det i alla fall. Ja, jättebra. Ja. Sätter igång laget här. Berglund. Ja, gräver fram den här pucken också. Bra på till Berglund. Det hjälper också Omark. Ja, bra aggressivt svenskt spel nu. Linus Omark. Och så Borke Berglund. Harjo framför kassen, men den pucken letas inte riktigt fram. Strålman. Bra tryck nu från svenskarna. Omark bakom kassen. Där gäller det att vara. Berglund. Patrik Berglund. Strålman. Via Sean Horkoff med mera Sverige. Mera Tre Kronor. Mera Patrik Berglund. Ja, söker in framför kassen och får inte med sig den pucken. Vi försöker samma sak tre gånger och det är bra, men vi kommer inte in framför. Nej, vi gör inte det. Det är tvärstängt framför Rolosson. Inte ens fredagsöppet. Mera press från svenskarna. Marcus Nilsson och jagar Hammers. Vlasic. Tärnström med Marcus Nilsson. Har Wallin med sig. Juselius. Det är ingen ordning på den pucken. Vi måste använda backarna där i läget. Upp med pucken till backarna. Få backskott. In på mål. Dra isär det kanadenska försvaret lite. Att hålla på trä in den med en virknål. Det var farmor bra på. Här måste vi upp med puckarna till backarna. Få skott. Det kommer returer. Skapa trafik framför mål. Bengt Åker var inne på det. Starkare framför båda målen. Spelar det imorgon som ni noterar på söndag alltså 16.00 är dags för bronsmatchen och senare klockan 8 är dags för finalen. Allt på TV6 så vi har satt på HD naturligtvis. Wallin, ändå inte Upshall. Här kommer man då kanadensaren igen, Lombardi. Start till Upshall. Weber. Tärnström får inte med sig en puck och jätteläge! Oj, och vilken räddning! En monsterräddning av Jonas Gustafsson på närskottet från skott i Upshall.
Ja, Jonas har ju, han har ju tagit de puckar han ska ta. Vi kan inte lasta honom för någonting. Här gör han en helt underbar räddning. Kommer ut. Till och med här är han aggressiv ut emot mot skottet och plockar den. Det är underbar räddning. Och jag har Johan Holmqvist precis bakom mig här som börjar dunka i plexiglaset direkt när Jonas Gustafsson gjorde den räddningen. Han var nöjd med den räddningen. Det var jag också. Ja, det var vi allihop. Vi ska fylla i lite där Kjell sa förut att vi ska använda backarna i anfallsspelet. När vi gör det så måste vi krascha forwards när vi har lagt upp till back och åka in på mål. Vi åker för mycket på utsidan. Som är att hit på den här pucken ställer Magnus Johansson. Lo Eriksson försöker att sätta lite press på kanadensarna. Så hjälpet av Weinhandel, men det ändå... Nej, ändå inte Shane Doan. Och stoppar Mårtensson. Mårtensson igen. Och Lo Eriksson. Och Weinhandel. Weinhandel! Ja, det är ett lurigt skott igen! Ja, Rollesson. När Weinhandel är på isen, då händer det någonting framåt för Sverige. Så mera istid på Weinhandel. Magnus Johansson. Weinhandel. Mårtensson, snabbt ut till Lo Eriksson, snabbt skott! Returen! Lo Eriksson, mål! Ja! Ja! Lo Eriksson reducerar! 3-1, tack för det! Ja, det var väl på tiden att han fick göra ett mål. Han gjorde ett i premiärmatchen, men nu var det sannoliken härligt läge att passa på. Lo Eriksson, nu känns det ändå mycket, mycket bättre. Ja. Det gör det, helt, det gör det helt klart. Det är mycket tid kvar att spela och nu börjar kanadensarna fundera lite. Men här igen skjuter han rakt i bröstet. Jag tänkte nej, inte igen. Men han är aggressiv och fullföljer mot målet och får returen. Där är han kall. Härligt. Men, och detta är resultatet av en bra period av Sverige som satt press på kanadensarna. Ja, och nu har vi en annan kedja in igen här i Omark. Nästa byte. Släng in den kedjan igen med Mårtensson Weinhandel. Kenny Jönsson. Omark får inte ner den pucken i den kanadenska zonen. Jönsson är först. Har med Marie Saint-Louis. Bra Kenny Jönsson. Omark. Och tack vare, det är mycket tid kvar. Det är över 13 minuter kvar. Offside. Och en offside på Sverige, tyvärr. Och jakten på ytterligare reducering fortsätter med 3 kronor. Nyss reducerat alltså till 3-1 via Lo Erikssons sköna mål. Men det är alltjämt uppförsbacke för Sverige. I alla fall rent resultatmässigt. Men spelet känns bättre nu. Vi har satt lite press på kanadensarna och fått utdelning. Fischer, Hamhuis via Jonas Gustafsson och en elak studs också i flanket bakom. Bra Marcus Nilsson. Kom igen nu. Kenny Jönsson kommer långt. Aj, där lägger Skån ändå skjuta. Ja, men han är hal som en ål, Kenny. Han ålar sig igenom. Och... Ja, det är bra att han försöker. Vi måste ha backarna också som går på offensiven här. Och pucken ner till den kanadenska zonen där. En tekning väntar. Ja, en skön känsla efter det här målet. Ja, nu har vi lite energi och lite liv i matchen. Och, ja. Fortsätta skjut och in med Weinhandel. In med Weinhandel. Ja, men Weinhandel känner själv att han är het också. Ja. Han vill spela. Man blir inte trött nu. Då är det frustrerande om inte coachen spelar den när man verkligen är het och vill mycket. Och Weinhandel vill mycket. Det blir pekningar för Weinhandel. Vi tar efter Mårtensson. Aptol. Var det Aptol? Bra stoppat! Och det klarar vi! Weinhandel! Just det! Lockades dock undan av Armstrong. Och svenskarna kan ta hand om pucken igen via Johnny Oduya. Nej, ändå inte. Armstrongs klubba får den i armbäcket. Och här är farligt. Skott i Aptol! Kommer fram! Kommer långt! Där hade vi tur för Jonas. Tappa kommer ut och tappar balansen där. Och öppet mål för Aptol ett tag där. Mer Armstrong, mer Kanada, men han är alldeles ensam här. Försiktig där. Tappar balansen med Tärnströms klubba inblandad i den sekvensen, men ingen utvisning. Farlig väg, riktigt farlig väg här. Men Omar klarar den också. Bra balans där. Patrik Berglund.
Får vänta in back. Alfons Inga. Magnus Johansson får väldigt sent ifrån ett byte. Stämt på stället för Kanada. Tycker lika i den här kedjan. Släng in Marcus Nilsson med Wallin och de som vanligt. Men släng in Marcus Nilsson på vingen här med Harry och Omark lite. Jag tycker att han känns mycket hetare än Patrik Berglund. Berglund här med pucken. Magnus Johansson. In i zonen. Och en crosschecking. Ja då, Derek Roy ska ut. 2 minuter för den crosscheckingen på Magnus Johansson vid sargen. Ja, det är helt rätt. Och Lindy Ruff, han var närmast åsyna vittnen verkligen. Ja. När Derek Roy här, boarding tar domaren för. I och med att han tappade hjälmen där också. Ja, vi får se här, han kommer in. Ja, den är ju solklar, ja. Den är ju onödig, riktigt onödig. Och... Men ett läge för 3 kronor. Spel 5-4. Ja, och nu in med Weinhandel, säger jag. Ja, han är inte. Magnus Johansson får fortsätta. Bara kolla till hjälmen där också. Som nu, han nu kör Louis Eriksson här istället för Veselius. Va? Då vet vi att det blir Mortensson som blir spelförande. Eller vi hoppas på det i alla fall. Där har du ett tecken på att han vill spela Wagner. Han är först in, vinner man där. Han är minst på plan nästan. Va? Men... Jag fick inte med sig pucken riktigt där i första läget. Det var synd det. Hamhuis. Jag får inte ut pucken av Tärnström. Snabbt över då. Nej, ändå inte. Nej, men där har vi back till back här. Magnus Johansson behöver få pucken. Weinhandel. Magnus Johansson. Tärnström. Aj. Snabbt in i zonen igen då. Magnus Johansson. Mike Fischer försöker få undan. Träffar bara Mortensson. Lou Eriksson. Nu då. Byt med Mortensson sådär. Ja. Gör så. Mortensson då, Lou Eriksson framför kassen. Tärnström smyger också in framför kassen. Aj, Mortensson. Rakt på närmast globa, det var Shea Weber. Nej, det var synd det. Ja, det var synd. En minut har gått. Vi måste utnyttja de här lägena. Av utvisningen. Och Derek Roy. Kenny Jönsson. Selius in i zonen då. Hjälp av Rickard Wallin. Huselius. Nej, Mardy Saint-Louis. Kenny Jönsson stoppar. Så det är ingen riktig ordning här på pucken, svenskarna. Nu då, över på andra sidan. Där han Strålman, precis. Huselius. Strålman har ett bra skott. Kenny Jönsson. Måste ta skott nu, gubbar. Huselius. Aj, så slarvigt. Det är för nätt, det är för duttigt. Ja, vi tar emot pucken innan. Vi kan leverera ett direktpass här, va? Men om vi tar emot den och tittar och väntar, då blir det lätt för Kanada att försvara sig. Det är bara 10 sekunder innan det är så att Derek Roy kommer tillbaka. Kenny Jönsson in i zonen via Huselius. Strålman hade ett bra läge. Huselius, ja, det är ett bra skott. Men det går inte fram till Rolosson. Och undan av Kanada, rakt på linjemannen. Aj, och Derek Roy tillbaka. Ja, där... Får med sig Armstrong, det är 2-3. Armstrong. Och målburen är flyttad ur sitt läge av Skadi Apshol. Ska vi kika då på Andreas Johanssons kandidater till bästa spelare i matchen? Ja, det är klart vi ska göra. Marcus Nilsson tycker jag var bra i turneringen, bra även idag. Rickard Wallin jobbar på, skapar chanser, vinner teckningar. Och mannen som jag pratar väldigt mycket om, Mattias Weinhandel, skapar målchanser varje byte nästan. Ring och rösta. Chans att vinna en mobiltelefon från Samsung, en Ultra Touch. Då har vi en kanadensisk timeout här, mitt i. Ska vi prata lite powerplay då, så kan vi säga att det såg bra ut. Men vi väntar alldeles för länge med ett avslut. Jag pratade i slutet av periodpausen att vi måste spela rakare, mer puckar mål, få korta spelsekvenser. Här blir det precis tvärtom. Vi puckar och puckar och puckar och letar efter det perfekta avslutet. Det funkar inte. Måste vara rakare, snabbare, ner på mål. Time out. Kanada, varför tar Lindy Ruff den här time outen, Andreas? Nej, han vill väl lugna ner sina mannar lite och han kanske har något nytt budskap här inför slutperioden. Han kanske tycker att de har blivit lite passiva och det jag kan tänka mig att när de väl har pucken så tycker han nog att de ska hålla i den lite och inte bara slå ifrån sig, utan de kan inte bara lägga sig på försvar. Knappt 9 minuter kvar av den här tredje perioden. Kanada leder 3-1. Sverige leder dock den tredje perioden med 1-0 efter Lou Erikssons reduceringspuck där.
Phillips för Kanada. Berglund fortsätter spela här med Harry och Omark. Det gillar inte jag. Tärnström. Patrik Berglund. Omark. Phillips bara kastas över Omark. Som en hungrig varg. Coburn. Här kan Svensson stoppa ett bollin ändå inte Tärnström. John Horkoff. Här bra spelat. Sagitt. Och Jonas Gustafsson på Travis Sagitt. Skott. 8 minuter, 12 sekunder kvar. Ja, ska det gå så måste Gustafsson stänga. Ja, men det gör han. Det gör han. Jag är mer orolig för att vi inte skapar så mycket klara målchanser utan överlag. Utan det är någon kedja här och där, men vi kommer inte in direkt strömmar utav målchanser. Ganska jämn tekning. Mårtensson ändå till slut till Kenny Jönsson. Annars klar fördel Kanada så här långt eller tekningarna. Magnus Johansson. Mårtensson. Mårtensson. Louis Eriksson. Framför mål. Ja. Bra skott av Louis. En bit utanför. Magnus Johansson skott fastnar. Försöker lägga ner pucken, lyckas inte med det. Nytt försök av Magnus Johansson. Tony Mårtensson. Magnus Johansson igen då, in i den kanadensiska zonen. Bra spelat! Ja, Kenny Elo Eriksson som blev tveksam. Ja, där ska han ju dra till va, ta emot och dra till för att det är en lång förflyttning på Rollerson över. Magnus Johansson magnifikt hittar Louis Eriksson där. Ja, ett mycket bra läge för Louis. Den ska få det inte ut, Lasik. Magnus har varit inne länge här nu. Det är bra om vi kan få ut pucken. Och hur ser det? Det var en riktigt farlig passning. Stamkos fanns där. Magnus Johansson alltid på isen. Nu så kan han åka byta. Ja, med raka ben. Marcus Nilsson trycker sig in i zonen och Huselius får inte med sig pucken. Istället Marin Saint-Louis för Kanada. Får med sig Stamkos. John Oroya. Kamp med Doughty. Vid sargen. Doughty ut med pucken. Marin Saint-Louis. Lasik fanns ett fantastiskt bra läge. Och in framför kassen. Så lurigt spelat. Lasik. Sverige då. Kan vända. Kunde vända. Här då. Wallin. Marcus Nilsson får med sig den. Och får också till ett avslut. Väldigt bra. Fin passning också. Rakt över. Ja, bra Marcus. Ta emot den på backen och sen levererat skott snabbt som jag vill att Lou Eriksson skulle ha gjort i det. Chansen han hade som var ännu bättre. 6 minuter kvar. 3-1 ledning i Kanada. Anton Strålman. Kenny Jönsson. Patrik Berglund lägger bara ner att jaga för Omark och Harjo. Phillips. Säkert. Svårt att komma till den här kedjan riktigt. Mycket puck men kommer aldrig till några farligheter. Harjo. Väldigt ensam. Omark. Linus Omark. Den kan att hamna pucken via Philip. Till en icing. Och Andreas kandidater till bästa Tre Kronor-spelare. Marcus Nilsson, Rickard Wallin och Mattias Weinhandel. Det är bara ring och rösta. Bra pekat där och Weinhandel nöp direkt men via kanadensens klubba. Högt över Rollerson i kanadensiska målet. Bra till av Mårtensson. Ja, får med sig den här pucken, försöker stöta fram den till Weinhandel. Istället kanadensarna som kan vända. Och vänder snabbt, Lombardi. Lombardi mot Odoja. Bra gjort av Odoja där. Armstrong. Och missförstånd däremellan kanadensarna, vem skulle ta pucken. Sätter upp mot Weinhandel som kretsar vid blålinjen. Bra, aggressivt. Får inte ta den där pucken för att Weinhandel petade fram den med handen. Och så blir det ändå en handpassning.
och så blir det ju ner till svensk zon. Ja, varför tar han den? Han skulle låta Weinhandel komma in och ta den. Han var på väg in där. Visst. Ja, ja. Det är snabba beslut. 4 minuter, 42 sekunder kvar. 3-1 ledning för Kanada. Ja, och nu är Bengt-Åke. Gäller att ta fram den stora trolleristaven, va? För att nu krävs det någonting alldeles speciellt om vi ska vända på det här. Ja, och så krävs ju två mål. Ja, och det är en förlängning. Och det är det jag menar. Dansik in den pucken i den svenska zonen. Strålman. Snarvar lite grann. Saint-Louis, benen går på honom hela tiden, va? Det är därför svenska backarna ställer till lite för sig själva. Kuselius. Marcus Nilsson. Kuselius igen. Nu då. Den hittar någon läge här. Så är det avblåst. Ja, målburen har flyttat sig. Och jag vet inte varför den lyfte sig bara. Jag vet inte om den flyttade sig. Marcus Nilsson. Svenskarna är irriterade på domaren som blåser där, va? För att målburen lyfter sig och landar i piggarna i isen, tror jag. Riktigt irriterad, Marcus Nilsson faktiskt. Ja, men det förstår jag. Det var linedomaren också, det är blålinen som tog den. Det var han som blåste den. Ja, vi ser här också, han är irriterad över det där. Att kandensan håller i Marcus Nilssons klubba runt midjan. Och det är där Marcus är irriterad över. Det ska ju vara en tvåa där. Johan Harry då. Tänker mot Sadjak. Nära en kandensisk utvisning. När Omark bräker som kull. Mindre än 4 minuter kvar. Magnus Johansson. Patrik Berglund. Slänger ner pucken i den kanadenska zonen. Och en tuff tackling i ryggen från Phillips. Nej, men det är ingenting. Han vänder ryggen till där för att skydda sig. Och han har inga armar eller klubba upp, utan han trycker till. Det måste vi kunna ta. Och ett jätteläge för Kanada. Det var oerhört nära att Shorecoppar har fått ett friläge. Hamhuis. Svenskarna måste nu etablera spelet i den kanadenska zonen. Det är två mål som måste till för att få till en förlängning. Och en chans att vara med i finalfesten på söndag. Just nu är det bronsmatch som gäller mot USA. I och med att Kanada leder 3-1 och vi har 3:13 kvar av den tredje perioden. Tekning i den svenska zonen. Ja, ser lite uppgivet ut där på bänken på killarna, men ja. Men det är 3:13 kvar. Större under än så här har skett. Helt klart, helt klart. Men vi måste få in pucken mot mål, mot Rolosson och vara där. Vi måste upp i den kanadenska zonen till att börja med. Upshall för Kanada. Mårtensson. Absolut där också. Och jobbar riktigt bra, klubban högt upp i ansiktet på Strålman. Ingen avblåsning från Norman som stod väldigt nära. Absolut. Tar sig runt. Och Jonas Gustafsson räddar. Ja, vad märkligt faktiskt. Strålman. Och Strålman ger igen. Ja, den där blir förbaskad. Ja, domaren bommar ju den där, va. Och vi ser här. Där kommer klubban, även om det inte är med mening så är du ansvarig för din klubba och det ska vara en två automatiskt. Men det var dubbel där faktiskt, även uppe i Armstrongs ansikte, Armstrongs klubba. Så att där hade kandensarna tur. Och tekning i den svenska zonen, 2:52 kvar. Anders Eldebrink, en av de assisterande coacherna, Roger Rönnberg och den andra. Samma som med Bengt-Åke Gustafsson. Marie Saint-Louis. Bra spelat! Där är Sverige. Kommer här via Magnus Johansson. Johnny Odoja. Ner med pucken. Jonas Gustafsson står kvar. Ännu ingen tendens vad det gäller att lämna buren för att försöka få till lite extra tryck ner mot det kanadenska målet. Marie Saint-Louis. Ja, problemet är att de är två mot en mot oss. Vi ska alltså vara två mot dem, va? Deras ena. Vi måste hela tiden aggressiva, jobba tillsammans, inte en och en. Bra stoppar av Sadjak. När Odoja kom, Marie Saint-Louis. Roy fanns alldeles ren i mitten. Det är ingen riktig ordning just nu. 2 minuter kvar. 3-1 för Kanada. Just nu final mot Ryssland. Kenny Jansson.
Och en blockering då nere i den kanadensiska zonen. Jonas Gustafsson lämnar nu buren och kollar läget lite grann med Bengt Åke. Men jag tror att han lämnar nu. Det är inget att kolla, det är bara plocka nu. Absolut. Timeouten kommer här nu också. Ja, en timeout från Sverige. Han överlade lite med Eldebrink och så nickar mot varandra och så kom timern. 1.52 kvar av den här perioden. Och tekning då ska det bli ner i den kanadensiska zonen. Och Jonas Gustafsson kommer väl förmodligen att lämna. Han är fortfarande kvar på isen faktiskt, Jonas. Ja, nej, jag måste ta den här. Det är liksom ingenting att vänta på. Tekning i anfallszonen och vad var det, 1.52 kvar. Se då vilka svenska spelare som nu glider ner. Kenny Jönsson, Mårtensson. Ja, det är 6 utespelare. Ja, Jonas Gustafsson hoppar in i båset. Rickard Wallin kommer ta tekningen. Weinhander, Louis Eriksson, Mårtensson, Magnus Johansson och Kenny. Helt rätt spelare. Viktig tekning nu, Rickard Wallin. Nej, kanadensisk Sajak som vann den tekningen. Svenskan idag vinner pucken rätt snabbt. Wallin till Mårtensson var tanken. Kanadensarna får inte undan, Magnus Johansson stoppar. Man kan läsa slasha klubban i händerna på Magnus Johansson där. Ingen åtgärd. Magnus Johansson åker och byter. Han slashar av klubban till och med. Ja. Svårt att se. Wallin gräver fram pucken, men kan läsa kanske kan få undan, ändå inte. Jo, här kommer pucken ut i zonen i alla fall. Horkov ner med den. 1.15 kvar. Och det är 3-1. Sverige måste göra 2 mål för att få till en förlängning. Slarvig passning också från Strålman. Undan av kanadensarna. Strålman igen. Jakten fortsätter. Marcus Nilsson kommer inte in i zonen. 1 minut kvar. Ja, nu måste vi ner i zonen med pucken. Och med laget. Kanadensarna sprätter undan hela tiden. Strålman stoppar. Men Hamhuis kan lägga undan. Får inte ut pucken. Huselius in mot målet. Men där är Derek Roy. Som bara lägger ut. 40 sekunder. Ja, det ser tufft ut nu. Ja, det ser tufft ut och vi är ett nummer för små för kanadensarna. Det måste man kunna erkänna. Vi gör en bra, vi kämpar bra och ligger i och försöker, men vi har knappt tagit oss in på mål här på hela tredje perioden förutom när vi gjorde målet. Och kanadensarna har varit sylvassa och hypereffektiva när väl lägena har uppenbarat sig. För kanadensarna 15 sekunder kvar. Kenny Jönsson in mot mål, men där står kanadensarna och bara stoppar och då kommer en utvisning. Crosschecking. Och Drew Doughty ska ut 2 minuter, men det är bara 12 sekunder kvar. Ja. Och det är 3-1 för Kanada. Tekning i den kanadensiska zonen. Ett väldigt snabbt mål här. Det ska väldigt, väldigt mycket till. Det känns som att det blir Ryssland mot Kanada i final på söndag. Och Tre Kronor får göra upp om bronset i match mot USA. Söndag eftermiddag. 15.45 förresten börjar sändningen. Gunnar och Hamhuis. Kanada tog här om den här tekningen också. Och Kanada kommer att vinna den här semifinalen. Man kommer göra det med 3-1 mot ett Tre Kronor. Som inte riktigt fick det till mot ett bra och effektivt Kanada. Nej, man räcker inte till. För mycket spel på utsidan och för puttenett. Och effektiviteten hos kanadensarna bredskanser har vi pratat om. Och den är ju mycket, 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 mycket bättre än våran. Ja, för Sverige har ändå haft chans i den matchen, Andreas. Ja, det har kommit i bra lägen, men vi får inte till det riktigt. Det har varit för få gånger och sista perioden när vi ligger på. Som jag sa innan, vi tar oss inte in på målet. Man måste våga ta smällar och ta sig in på kassen. Ett svenskt mål kommer i den tredje perioden. Louis Eriksson, 1-0, 2-0, 0-1. Och 3-1 totalt alltså. Kanada är i final. Sverige spelar bronsmatch på söndag.